Hello, tjena på er. Välkomna. Hello, är det nya introt kanske? Hello. Weekend League slut igår. Och med 19 matcher kvar startade söndag eftermiddag. Så var det mycket för mig. Och vi gjorde det ändå. Jag tyckte det vi gjorde bra. Vi streamade drygt 11 matcher tror jag, något sånt där. Sen tog jag ett break, avslutade streamen. Och sen spelade jag ett par till off-cam. Och sen plockade jag hem poängen i form av att jag gick in och lämnade matcherna. Och fick med mig en poäng från varje match. Och det räckte för att ta mig till rank 3. Så jag fick ju mynten då. Så jag är uppe i 60 000 mynt totalt. Jag har player picks att hämta. Och jag har Team of the Week pack att plocka in. Men vi ser ut som vi har några föremål att hantera. Det här är ju nice. En av fyra för championspelare gånger två här. Sen har vi de här naturligtvis. Men vi har player picks. Och sen har vi Team of the Week pack. Och även specialpack som vi fick från rank 3. Det är ändå lite kul att man får rewards direkt skulle jag säga. För då kan man anpassa lite själv när man vill öppna något. Speciellt jag som gör content. Så kan man få en sån här måndagsvideo till exempel när man öppnar det här. Så. Team of the Week-packet, är det värt att välja att öppna nu? Vi funderar på det efter PlayPix. Vi börjar här. Men som vanligt i alla fall, när ni sitter och softar med en sån här video på eftermiddagen. Lite recap-video så får ni gärna tumma upp den såklart. En av fyra FUT Champions-spelare. Nu ska vi se då. Vad får vi? Kom igen då! White, Rahmani, Danjuma eller Iniesta? Det var ju en besvikelse. Rahmani där. Men vi lär väl ta Iniesta som är högst ratad. Vi löser in spelarval nummer 2. Vem? Kom igen då. Har vi lite flax? Wendell, Evans... Okej. Ja. Bra. Nice. Wendell där är vår andra player pick. Okej, vi sparar där i klubben så där. Men som sagt, vi har i butiken lite packs att kika på, vilket är nice. Så... Ni ser att vi har sällsynta guldpaket och sen har vi lite tifo-paket och sånt där. Och sen sällsynta spelare jumbo. Men vi har ju Team of the Week-pack till exempel. Vi sparar det till sist. Frågan är om det är någonting som man vill öppna den här veckan. Får man ju spara till nästa Team of the Week. Det finns ju ändå ett par gubbar som känns intressanta. 75 till 83, två spelare. Det gäller att få någon metaspelare om det här ska vara värt. Alternativt inform. Höger mitt lill ikone, det var väl inte riktigt det vi var ute efter. Okej. En sällsynt spelare 82 plus. Vad kan det innebära då? Något av det här är från målsättningar också. Något av detta ord är en board. Italien, mittback. Acerbi. Jag tänkte först, Italien. Kan det vara så att vi kan använda någon i vårt lag? Men så blev det ju inte. Men Acerbi kommer få sparas för att gå in i SBC i framtiden. Då har vi sällsynta guldpaket kvar. Och vi har sällsynta spelare jumbo. Så vi börjar med sällsynta guldpaketet. Alla då blandade guldkort. Det behöver ju inte vara någonting. Allt 81 plus, alla spelar 81 plus stod du. Kan vi ha walkout eller boards eller någonting? Nej. Hade vi inte. Målvakt West Ham, Fabianski. Det var ju ingen vidare. Eller var det åtminstone en som skulle vara? Ja, det är frågan alltså. Så, bam. Iväg, hej då. Och så tar vi det här jumbo. För då var det bara ett egentligen. Sällsynta spelare jumbo. Det hade varit kul att ha lite flax. Det måste jag ändå säga. Det hade ju varit roligt att ha lite flax här och kunna få någonting bra. Det är boards, det är ingen walkout och det är väl egentligen inget jättebra. Milinkovic Savic kan rent teoretiskt spela i vårt lag istället för McKennie. Kostic, Stones, Mount Eriksen, Upamecano är ju okej. Går inte han för någonting, Upamecano? Jo, det gör han ju ändå. Kolla där! 18K, det är det jag kände liksom. Diaby har väl ingenting att ge, va? Nej. Men Milinkovic då, han är en 7-8000 eller? Ja, inte ens det. 4K-coins. Han skulle vi ju kunna spara egentligen. Zlatan där, Kostic, Stones där, Fabian, Upamecano, Eriksen. Resten sparar väl. Har vi någon så här, två dubbletter? Lo Celso. Ja, de skeppar vi upp där. Ikon igen. Men jag tar den då. Mason Mount då, någonting? Nej. Vi sparar alla då, så länge. Och så får vi se, vi kanske måste rensa klubben här någon dag. Nu har vi i alla fall bara tifo-paket kvar och så har vi Team of the Week-paket då. Okej, men då väntar vi lite med det. Jag vill bara se vad vi har i veckans Team of the Week. Vi har ju Son, vi har Suarez. För Team of the Week är väl bara ifrån det här, va? Son, vi har Foden, Suarez, vi har Locatelli. Kan vi få Locatelli så är det väl okej, liksom. Iniesta. Just det, så playpixen var ju faktiskt. Det var ju ändå. Var det bara från, vi fick Wendell. Det var bara från Team of the Week 3, ja. Jag blev lite såhär bara, vänta, vad är de här playpixen egentligen? Det var ju riktigt skit i alla fall. Vi hade ju kunnat haft tur och fått något bra, men det fick vi inte. David är väl också någonting som kan vara
Kan vara nice kanske. Ja, vi ska se då. Om vi har flax här. Förmodligen inte. Men vem vet? Vem vet? Som sagt, rank 3. Inte jättehögt, inte jättelågt. Helt okej. 3, 2, 1. Bam. Ska vi se. Ha lite tur då. Nej. Vi har Wendell igen. Okej. 84 pace, 76, 77. Han går väl inte för jättemycket. Kara och det här. Ni vet. Grejen är den här. Han går ju, han är egentligen, han är discard price alltså. Men det är ju även de här gubbarna va. Men grejen är det här är i alla fall tre stycken som antingen då kan, varför gick han för lite mer? Mittback med 76 pace. Nej, jag tänkte väl 9-5, jag bara såhär, varför går han ens för någonting? Kan vi spela som mittback i vårt lag? Det blir bra det, Serie A från Bologna. Vi sparar alla de tre. Eller vi sparar Wendell gör vi. Vi sparar Wendell, vi snabbsäljer de här två. Jag tänker det är ändå 20k coins som vi får in där. Och de är ändå discard value. Wendell kan användas och läggas in i en SPC med att han är 81 rated. Nu har vi 80 000 coins. Det var alltså det vi tjänade på för Champion Rewards. Vilket inte var jättemycket, det måste jag ändå säga. Jag hade nästan hoppats att det skulle vara mer, men så var det inte. Var vi här då? Spelade fokus, vi fick någonting här, en målsättning. Bam. Många dagar är det kvar på Kamavinga till exempel. Jag vill inte se en animation på att vi får det där tifot. Okej. Vi har blåvitt tifot, det är det vi vill vara. Nu ska vi se här då. Kamavinga och sånt där. Hur många dagar är det kvar? Ja, om det är så att det är värt att grinda dem liksom. Här, målsättningar. Han är kvar i 2 dagar till. Och Klövert i 2 dagar till. Är det någon av dem som är värd att grinda? Eller Kamavinga kommer ju förmodligen få en upgrade. Är han värd att skaffa eller? För då får jag sitta ett par timmar liksom. Det får väl ni lite kommentera där nere. Om inte annat så behöver vi kika på vad vi ska göra för uppgradering till laget. Jag tänkte först, Barella ska in. Men Barella är fortsatt, han har ju bara blivit dyrare och dyrare. Han är nästan uppe på 140 000 coins. Så min tanke börjar gå lite mot att vi kanske ska försöka göra Koulibalys Play of the Month. Det är en idé jag har faktiskt. Och jag tycker det känns rätt rimligt att kunna göra också. Han går just nu för någonstans mellan 15 till 20 000 coins. Och då får man in lite, injicerar in lite mer coins där. Kiesa, han är väl säkert ännu lägre nu skulle jag gissa. Han ligger fortfarande, runt 7000, det är ju ingen idé knappt att sälja. Men att börja jobba egentligen mot Koulibalys Play of the Month skulle man kunna göra. Om inte annat få in någon här då. Men det är om man vill då kanske istället för McKennie faktiskt. Jag ska jämföra lite. Vi sätter McKennie där. Och så tar vi och kollar då Milinkovic-Savic. Hans pace är ju sämre. Men han har hög medium. Han är 1,91. Det är en bjässe. Offensivt då. Okej, så tempo har han ju definitivt inte samma. Han har ju bättre på avslut och sånt där. Mycket bättre i passningar också. Rörligheten är ju inte lika bra. Försvaret är bättre. Fysiken är bättre och han är längre. Kanske att Milinkovic-Savic ska börja spela där istället. Och kan vara den i vår CDM som kan röra sig framåt lite grann. Kanske med en skugga på honom eller liksom en jägare eller någonting så kan han bli rätt bra. Kan vara kul att testa om ett annat. För McKennie har ju gjort stabila, ska vi se hur många matcher han har gjort i klubben. 55 matcher nu. Och han krigar på liksom. Men jag hade, för övrigt så hade jag ju svårt att göra mål i helgen. Det var väl det som... Alltså liksom gick emot mig mest egentligen. Mitt problem att kunna göra mål på det här spelet. Annars så tycker jag vi spelade rätt bra. Men vi fick väl inte tillräckligt med utdelning. Så nästa vecka är det väl liksom målsättningen att få Elite 2. Nej men rank 2. Men vi ska ju ta såklart in i för Champions också. Så vi har ju kvalpoäng. Men vi måste ju fortfarande vinna playoffet. Ännu en gång. Det måste man göra varje gång då. Och så Rivals är väl tanken att försöka tugga upp i Division 4, eventuellt Division 3 den här veckan, beroende på hur mycket vi vill spela. Det beror på om vi kommer prioritera Kamavinga eller Rivals, för jag vill samtidigt ha rewards också från Rivals som vi får om ett par dagar. Det är nästan, alltså det är typ så här belöningar varannan dag när man håller på nu. Eliten scrollar man lite på, så blir man väldigt, väldigt glad om det ser ut som igår. Vi ser någonstans här kanske. Där har vi honom. Stefko, blåvitt, jajamän. Det gillar man ju såklart att se. Stefko på plats 47 på den här listan som det är just nu. Tack för att ni har kollat på dagens video. Lite kortare variant, lite update idag kring mina belöningar. Som sagt, kommentarsfältet är ert och kommentera i så hörs vi under veckan med både streaming och videos. Vi tuggar på med GG2 Glory. Kanske vi ska drafta lite också för att få upp banken ytterligare. Det var länge sedan vi spelade draft nu.
Det har blivit mycket fokus på det andra. Men det är så mycket matcher att spela. Vilket är skoj. Det är kul när det är lite fokusmatcher. Ja, vi hörs. Ha det fint. Tja.